Då gör skyttarna sig klara och med 6 patroner ladda. Anbringa hörselskydden bak. Eld upphör. Patron nu. Eld upphör. Patron nu, kontroll. Spänn upp manteln. För in ett magasin. Och lägg ner vapnet. De skjut som inte är klar hur det går till det här. Inta utgångsställningen här. Är du klar? Patron nu. Eldupphör! Eldupphör! Tron ur! Lite undan, klart! Allt var i väg!